Det luktar av en blandning av en flottig frityr, grillos och så jordnötssås. Men det kanske beror på att jag just hade näsan i en thai-box. Men som vanligt så är maten en viktig del av Landskrona-karnevalen. Thai-mat, belgiska våfflor och langos finns det i överflöd här. Men hur god är egentligen karnevalsmaten? Ja, vi bestämde oss för att ta reda på det genom att ta en liten tur här på karnevalsområdet. Det blev jordnötssås och kycklingspett och nudlar. Ja, det smakar bra. Det var gott. Fick godkänt? Ja, det fick du. Det var gott faktiskt. Vi äter langos. Café Opera. Vad är det på den där? Räkor, gräddfil, svart kaviar, rödlök. Och han har bytt ut ost istället mot räkor. Den var god. Osten som sätter piffen på den i alla fall. Är det inte bara en friterad bit med lite... Den sätter sig som en klump i magen och är det ju bugafylla detta. Om du ska sätta betyg då från 1 till 5, vad får langosen här? 2,5. Jag vet inte vad det heter, men gott var det. Fläskestek. Du ser ingen vidare ut. Nej, men du kan få smaka. Det är fläsk, svär och allt, vet du. Det är riktigt gott. Ja, den får nog en 10. Vad tycker du om festivalmaten här annars, generellt? Litet utbud. Så det tycker jag faktiskt. Men annars är det gott. Man går inte på festival för att äta, eller? Gör man inte det? Ja, man är. Det är väl för att lyssna på musik och dricka öl och sånt. Vad är det för något? Våfflor. Det ser rätt kladdigt ut. Ja. Yeah. Vad är det du har på? Ja, det är vatten, sylt och grädde och chokladsås. Jag har kycklingspett med jordnötssås och ris. Hur smakar det? Gott. Smakar jordnötssås mest. Var det svårt att välja vad du skulle äta? Nej. Mellan 1 och 5, vad skulle du säga? 3. Men du är inte så jätteimponerad? Ja. Men inte så riktigt, riktigt. Det är svårt att hitta något nyttigt. Ja, det tycker jag faktiskt. Jag hade gärna sett lite mer typ grönsaks, kanske någon omelett eller någonting faktiskt.